Nu. Alltså lovar du att hålla det? Ja, ja, du ser väl? Nej. Bad connector. Oh, what the fuck var det där? What the fuck? Vad gjorde han? Kolla strunen! What the fuck? Okej, så det ni kommer att se nu, det är en kille som heter Tobias. Då nerde väldigt, väldigt, väldigt mycket pengar till mig på Swish. Och ja, det var, alltså det var helt, helt, helt sjukt. Så bara kolla in det här alltså. What? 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 Aj, oh, fuck! Aj! What? What? 500! Och 500, två! Vem? Och Tobias igen! What the fuck? Och 200! What the fuck? Fuck. Jo. Sitter jag vid lådjäveln? Ja, båda är låga. Båda är låga. Kolla Swish igen. Åh nej, jag vågar inte. 1000 spänn! What the fuck? Nej! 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 Alltså Tobias, du gör det igen. Och jag står här och flashar mina pyjamasbrallor. Alltså, jag satt och coinflippade i skolan. Jag vann såhär först fett mycket. Jag bara yes, vad nice, sen bara förlorade jag 1000 till, eller? Va? Alltså, jag ger upp. Vänta, fick du 1000 spänn? Han har donat 2500 kronor idag. Mer! 2600, what the fuck? IRL. Nej! Nej! Mitten. Woho! Nej! Nej! Jag orkar inte! Driver han eller? Du råkar skjuta på mig! Varför står du? Alltså 500 spänn till av den, asså alltså, vatta. Ja. Den här stolen. Vad skriver du i meddelandet? Han kan pika då. Älskar dig man, jag äger ingen olje. Låg, båt skriver han. Ja alltså, vad gör du då man? Nej, 95 hade dör om mig längre. 500 spänn till asså alltså, vatta. Han pushar. Åh nej. Åh nej. Har han inte boll? Vad har han fått bollen nu? Alltså. Dampe, kom igen nu. Måste vinna rundan. Jag kommer börja gråta. Vet du vad han donar? Han donar 1500 spänn till. Han har donat typ 7000 typ idag. Idag bara. Vad gör du mannen? Jag kommer börja gråta alltså. En ny Swish. 2000 kronor! Ja, ibland har man sina dåliga games här bara. Ja. Jag vill fixa med ett OBS samtidigt. Man kan inte spela bra hela tiden. Nej. Oh my. Oh my. Fuck. 1000 spänn till och 200 kronor till också. Nej. Vill du inte ha det på något? Nej, kör den. Nej. Alltså Tobias. Han går med 1000 spänn till, asså nej, Tobias! Hallå! Är det Tobbe? Ja, det är Tobbe man. Nej asså, alltså, vilken jävla lirare du är asså, what the fuck. Åh fy fan, ja, det är inga problem mannen, du vet. Nej asså, alltså, jag vet faktiskt inte, jag är ledsen asså, alltså, jag vet inte. Åh jävlar, jag visste inte att du skulle ringa asså, det var helt sjukt här. Ja men vadå, att jag skulle ringa? Jag trodde inte på det. Ja men vad fan, det är det minsta jag kan göra, what the fuck. Alltså jag är i chock alltså. Ja jag förstår, alltså det är, jag är också lite chock fan. Alltså. Jävlar vad fan. Alltså får man fråga vad du jobbar med, alltså är det någonting alltså, du... Alltså jag jobbar som säljare på Easy, Jeans Company.
Okej. Okay. Så vi, alltså vi, det är en vanlig butik. What the fuck alltså? Det var värsta ganska bra timmen och så. Ja, jo, det är jättebra. Nej. Ja. Nej, men du, all respekt till mannen alltså. Det är ju fan kärlek. Tack, tack detsamma alltså. Jävlar alltså. Ja. Fan, jag skakar också jävlar, helvete. Alltså, jag trodde aldrig att du skulle ringa. Det är helt sjukt. Nej, men fy fan, sluta du alltså. Jävlar, jag... Ja, vi måste fan ses någon gång alltså. Det är helt ja, länge alltså. Ja, absolut, absolut alltså. Självklart. Ja, men du ska fan fortsätta streama så ser man om det kommer några donar till alltså. Alltså, nej. Du alltså, nej jag vet inte, ja. Ja, skitsamma. Ja, tack som fan för allt alltså, du är fan sjuk mannen, du är sjuk. Tack själv, men kom ihåg att kärlek skapar kärlek. Ja, jag förstår, jag förstår. Ha det bra. Ja, tja, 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 ta hand om mig. Vi hörs. Yes, tja. Tja. Förlåt. Ingen har, oj då. Vad gör han? Vad gör sista han? Nu, kom igen, kom igen! Bra boys! Ja, vad nice! Kom igen nu! Ja! Yes! Så ja! Så ja! Fan vad nice! Det var jag som gjorde den här globalen! Det var jag! Kan du skicka knivar, vi har ju bättre! Så Är du dum eller? Har du rädd? Nu no, alltså typ så vad fuck har du på mig? Jag sexar på, nej han dör. Akta bara göm dig så fan alltså. Han kör nu. Han kör sätter. Kör som en. Bara ska vi pusha nu. Panta för inte. Nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej, vänta för dig! Spring! Ja, vi får fylla honom. Nej! Oh my god, alltså! Vad gör han, du? Vad gör han? Stäng av tröjan, jag ber dig. Jag ber dig, stäng av tröjan. Gör att det är hej då. Jag hade vunnit en match på 80 000 år. Båda inne i B-hus. What the fuck? Första skottet! Men fick du samma hål, den jävla jävla? Ja! Nej, nej, nej! Oh. En till, en till! Nej! Oj, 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 oj! The one and only, the one and only! Vad heter han, vad heter han? Jag ska... Okej, det är bara en sjuk, sjuk grej. Min polare Tisa som jag spelar väldigt mycket med, han har jävligt tur. Han vinner mina giveaways hela tiden jag på Twitch. Och det är liksom random. Och det är så jävla sjukt. Och lyssna nu när han säger i början bara, och vinner den här Tisa. Och så vinner han. Alltså det är så jävla sjukt. Vinnaren är Tisa. Så vinnaren är 3-2-1. Bam. Nej. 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 Du hetsar. Jag driver inte. Du hetsar så jävla mycket. Jag driver inte. Jag svär på hela mitt liv. Jag svär på med handen på hjärtat. Jag är helt seriös. Jag har ringat i soffan alltså. What the fuck? What the fuck? Global!